Hallå allesammans, välkomna hit till Kul på jul. Håller ni på att skruva precis som jag gör och kanske då drar sönder någonting då och då med en muttipeka på ett överfall? Då kan vi lära er exakt hur man lagar gängor i den här videon. Så nu kör vi introt! Kul på jul! Dagens video är sponsrad av smaskin.se. De har skickat gänggrejer åt oss, V-coils. Så att vi ska kunna demonstrera hur man gör. För att som här nu, då har vi en topp från en D5. Den är inte gratis. Men däremot så kostar de här grejerna bara några 100 lappar. Så att vi har ju dragit sönder ett överfall här, om ni kommer fram och kollar. De här ska man ju inte dra med muttepicka som vi gjorde. Så att om ni kollar på bulten så är den hel. Den har dragit med lite gängor upp. Så att det här hålet är helt slut. Trött hål. Här har vi lite olika satser då. Det här är den stora satsen. Tanken med alla de här produkterna är att man först kommer då borra ur de gäng som kanske finns kvar, eller det som finns kvar i det att man har dragit sönder. Sen kommer man gänga nytt, sen kommer man sätta i en coil och sen är det klart för en ny bult. Ja. Det är svinbra, man behöver inte köpa den stora satsen om man inte vill. Alltså vi som håller på lite, då är det bra, då är det bra att ha den stora så att man har, det täcker liksom hela bultregistret som man mest använder. Det är från M5 till M12. Precis. Men ja, men säg att man har en D5-topp här då. Den här kostar ju några 1000 lappar. Okay. En lilla satsen, den kostar några hundringar. Och vet man då vad man har dragit sönder, då är det mycket billigare än sådana här. Mm. Och vi ska visa hur enkelt det är att nyttja de produkterna. Så nu kör vi. Då har vi hamnat här på steg 1 då, och det är dags för borrning. Yes. Vi ska alltså borra ur det gamla, så att det blir helt slätt och fint. Ja. Snyggt. Vi har fått många förfrågningar att göra mer videos om hur saker funkar, så att det här är ju perfekt då. Mm. Så enkelt var det. Och steg 1 klart. Steg 1 är klart. Och då går vi in på steg 2, det är dags att göra nya gängor. Yes. Tar vi den här. Show me what you got. Sån där lite macka på. Mm. Sen om man inte har verktyget till det här, så går det bra med sån här också. Skitsnyckel. Sen är det en fördel att spraya lite smörper där. Nu ska ju metall mot metall mötas. Precis. Här i en hetsig duell. För att kunna göra nya gängor. Så får man se till att man gör det här lite rakt och snyggt. Mm. Kom närmare. Ska man bara köra så här. Mm. Så gärna backa lite mellanåt. Ja, just det, har jag sett många gör. Man drar och sen går man tillbaka. Precis. Det går väldigt smidigt här. Jag har bara hållit på en minut typ. Ja. Snart halvvägs. För hur många gånger har man inte dragit sönder någonting? Typ bromsok kanske? Alltså nipplar och du vet. Alltså jag hade ju typ köpt ett nytt ok för 1500 spänn. Alltså, det har ju många användningsområden. Du kan använda det till precis allt. Det behöver inte vara en topp som vi gör idag liksom, utan alltså det här, gud. Alla gånger man hade kunnat spara. Problemet med det, när man drar sönder något, det är att man blir avbruten. Fattar du vad jag menar? Du måste typ vänta på en leverans av en ny grej. Det vi hade kunnat göra, om det här var helt totalpaj, då hade vi kunnat gå upp en storlek också. Precis. Men det går bli inte riktigt bra i det här fallet. Nej, inte i det här fallet. Nej, men det hade kunnat funka på andra sätt. Precis. Det beror lite på hur det ser ut. Nu har du varit nere i botten och vänt, eller? Yes. Nu är du på väg upp igen. Så går det ut. Man ser ju att den ligger helt centrerat också när du snurrar. Precis. Ja, kolla. Så nu kommer vi kunna se gängor i det här hålet alltså. Ja. Ooh. Men det är ju då gängorna för själva insatsen. Ja, precis. Vi ska in med en sån här. Yes. Då så, då går vi in på steg 3 då. Vi har borrat ur hålet så det har blivit större. Vi har gängat det så att det har blivit större. Så bulten vi ska sätta i, den passar ju fortfarande inte. Nej. Utan vi måste ge med en sån här V-coil. En sån här, kom och kolla. Den gängen vi har gjort, den ska få en sån här i sig. Så att vi kan skruva bulten i den där. Yes, så då tar man en sån. Yes, en coil tar man. Och verktyget. Finns ett specialverktyg. Yes. Nu bara så här, montera in den så där. Just det, med den där grejen neråt. Precis, det är viktigt. Yes, och sen så ska den ner i det där hålet bara. Så där, och sen ska man dra den så att den är precis under. Ett halvt varv under ungefär. Ett halvt varv under toppens yta. Yes. Liksom. Det kan vi ta på GoPro. Så där har vi väl ungefär, ska vi säga, precis jämst med. Så då tar vi ett halvt varv till. Perfekt. Så. Om du kollar på en stor hur den ser ut, så har den som en tunga så där. Mm.
Den tungan ska man ha av nu. Det är den man skruvar på, så den ska man ha av nu i slutet då. Med det här verktyget. Ja. Man lägger den emot. Man bara ska slå till lite. Så enkelt. Så. Nya gängor. Yes. Så ska vi prova att montera. Det ska du. Ja, men det är väl klart. Vi är väl klara. Ja. Eller hur? Ja. Det är klart. Det var inte svårare än så. Då ska vi montera överfallet då. Ja. Och prova dra lite på grejerna. Yes. Coolt. Alltså det känns som att det är så mycket mer jobb än vad det är. Ja, men det ska man ju såklart göra rent toppen. Ja. Du ska ju göra rent allting här. Det blir sallad. Men den här toppen är sallad, det är därför vi använder den. Då går vi in på det sista steget. Montera tillbaka överfallet. Yes. Nu är det klart och betalt. Så... I det här fallet så skulle man ju helst vilja ha en ny bult då. Är ju rekommendationen. Ja, exakt. Ja. Men är det ett fäste du gör eller något annat som kanske inte är lika viktigt så... Ja. Ja. Och plus att den här toppen är redan ras. Annars ska du ju rent från metallspån, du ska ju olja in och... Ja. Så nu räcker det med att dra i den här bara. Så. Så där då. Bra. Det är inte svårare så. Snyggt. Videon var alltså sponsrad av smaskin.se. Deras produkter finns nere i beskrivningen. Och självklart så finns det en rabattkod som tar bort frakten, som heter kulpajul. Sitter ihop. Så den gäller året ut på deras produkter. Då har ju inte bara deras gänggrejer, det finns hur mycket som helst. Vill ni att vi ska testa mer produkter på min kanal, lägg en kommentar då, så att vi kan lära er tittare hur man gör saker helt enkelt. Och lämna en tumme upp, så hörs vi. Ha det, hej.